Fan, Diori, det är julbord. Ska du bara ha två potatisar eller? Men vad fan ska jag göra då, Bosse? Nästan alltid ju fläsk eller sill och jag äter inte något av det. Ja, men du måste ju inte äta fläsket. Du kan äta skinka. Va? Det är ju fortfarande gris. Men vad fan, är det inte dags att lägga ner de här muslimfasonerna? Du ser ju hur mycket mat du går miste om. Jag missar ingenting, Bosse. Vi har julbord hemma hos mig varje dag. Det är 10 gånger godare dessutom. Finns inget som är godare än grisens rumpa, Diori. Bosse, kom till mig ikväll. Du kommer få smaka på så god mat du aldrig äter fläsk igen. Ah, nej, men jag kommer, Diori. Alltså, gratis mat tackar man inte nej till. Hej, baba. Hej. Det här är min kollega Bosse. Jag har bjudit hem honom. Jag tänkte att han skulle äta med oss. Hej, Bussen. Varsågod, sitt. Varsågod. Bosse heter jag. Välkommen, Bussen. Välkommen, välkommen. Jag är Diaris baba. Tjenare, babbe. Och det här... Ja, hejsan. Anders heter jag. Hallå där. Hej, hej, hej. Landsförrädare. Bussen, varsågod. Den här maten i våran hemland, den heter pacha. Den... Jari, pacha besvidits, ja, ne? Det är inte vegetariskt, Bosse. Tacka fan för det, Diori, för jag är ingen vegetarian. Men baba, jag är vegetarian. Jajamän. Huh. Vilken jävla idiot. Okej, den här maträtten heter... Diari, shorba batsavi barchtselen. Det är linssoppa, Bosse. Jaha, okej. Den här maträtten heter... Brinzlana och maidei barch. Det är korv. Okej. Okay. Och den här maträtten, det är gunibarg. Det är köttbullar. Fy fan, Diori, det låter ju nästan som ett vanligt svenskt julbord. Exakt, exakt. Hörde, exakt. Nej, jag hugger till på köttbullarna direkt. De ser jävligt goda. Varsågod, varsågod, varsågod. Diori, jag vill se om pissobågen äkert skärden innan bilen. Nu äter vi. Ja, vi äter nu. Yes. Oj, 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 oj. Fy fan alltså. Det här måste ha varit de godaste köttbullarna jag ätit i mitt liv. Du är välkommen, du är välkommen. Jag sa ju det, Bosse. Det Mellanöstern julbord är jättegott. Lite annorlunda konsistens, men god som fan var det. Ja, jag nöjde mig med sallad. Jag, ja, men hej, cry me a river då, för helvete. Det var ju du som valde kaninmaten. Så jävla otacksam. Ursäkta, har du något emot mig? Nej, jag tål inte såna som dig. Hallå, hallå, lugn. Diori, vänta, vänta. Det här är bättre än att jag säger. Ja, men du känner ju inte ens mig. Nej, okej. Okay, ja, men då ska vi se då. Du är vegetarian, du kör elbil och du är ofrivilligt celibat. Du, det stämmer inte alls. Min bil är hybrid. Har du ens klurat ut ditt kön, eller? Oj, oj, Anders. Nej, nu. Vad säger du till han nu? Nu har du gått över gränsen. Du gör inte nära av mina könsidentiteter. Jag är nära av dig och dina 70 kön hur mycket jag vill, din lilla veganung. Sitta här och vara ofrivillig. Anders, ge tillbaka dig. Men kom då, för fan. Ja, ska jag har i alla fall inte ätit ett kön. Jag lovar dig, jag kommer... Vad fan sa du nu? Ja, de där köttbullarna du tyckte om. Det är lammtestiklar. Stämmer det här, Diori? Det stämmer, Avibi. Du har ätit lammtestikel. Oj, oj! Kille, kille, kille! Halalalalalala! Det är Anders, Killeli, kom igen, kom igen. Killeli, Killeli. Jag drar mig baklänges ända in i araböppningen. Vad fan, Diori? Fan, har du ställt till med nu, Diori? Och du då, din lilla kamelfasare? Är du som har planerat det här, eller? Bussi, ta det lugnt. Du tyckte om maten. Nej, det gjorde du. Det var så jävla äcklig mat på det. Skit, det smakar skit, Diori. Ursäkta mig nu, jag ska gå hem. Jag ska spy, för det var så vidrig mat. Du tycker inte om min mat? Va? Va? Du tycker inte om min mat? Nej, men du. Vad fan? Jag Vad fan? Lugn.